Den här låten så gör mig glad. Och så, ja, man kan lyssna på en liten när som helst på sommaren. Och då man är ledsen, då man är glad, då man är sur, då man är arg. Ja, när som helst. Han brukar klä sig något sånt här ganska speciellt. Ja, oftast jättetajt och ja, inte riktigt min stil. Och den här låten heter Moves Like Jagger av Maroon 5.